Hörde du, hoppar vi dass du är helt ensam eller? Ser faktiskt inte ut som att det är någon annan här, nej. Har det hänt någon gång innan i världshistorien? Ja. Jag har en campfire. Jag har ingenting. Jo, nades. Och en burst. Jag har minis. Jag har en stor. Jag har en AR. Jag har en SMG. Du kan få en burst av mig. Mm. Det är väl bara att springa, antar jag. Ja, det är minis det där gjort. Men det är nog ingen nytta av nu du tagit den stora scen. Nej. Var det mot oss? Det tror jag inte, va? Nej, de fightas. Kobe! Nu träffar två gånger med börsten, han är jättelåg. Två gånger av mig också. Okej, då kan han verkligen inte ha något HP. En är på baksidan. Ja, det var inte han som vi träffade, kan vi prisa. Oh. En är död. Bra. Jag behöver en shotgun. Jag behöver en AR. Han hade inga skott dock. Till shotgunen? Ja. Jag har minis till dig. Yay! Och en campfire. Kom upp hit. Campfire! Och mini bakom. Jaha. Då tar vi den själv då. Här ligger en sån bröde till dig. Okej, okay, en sån ja. Du vet en sån. Jag använder den blablabla. Vad kallar du för? Ja, det tycker jag verkligen att du ska göra. Ja. Det är folk i fängelset. Wow, vad nära det var. Han träffade min fönstertyp. Jag höll på att träffa han. Har du sån? Ja. Du, han träffade mig. Jag underhåller dem. Ja, det är nice. Nu bygger de ännu högre bara för det. Du skjuter lite för högt. Ja, jag vet. Men de bygger ju upp, ja. Ska jag pusha dem? Han är headshot. Han är knockad. Ja, han med scar är knockad. Ja, jag fick ta lite snabba pots. Jag kommer pusha nu. Ja, gör det. Han står och pikar på mig. Han hitade ju. Ja, jag trodde det. Ligger lite godsaker här. Jag kommer! Oh! Vi har ett stort medkit bland annat. Ja, tack. Ligger rätt här. A few moments later. Alltså, cirklar är jätteliten. Vi ser ingen härifrån. Nej, jag fattar inte. Ska vi ta oss upp på nästa berg, eller? Ja. Har du material till att bygga där uppe?
Jag har 120 sten. Men jag har 150 sten och 100 metall. Ja, du klarar ju det då. Men det är inte ens någon som skjuter på mig, jag står upp och hoppar helt öppet. Och du ser ingen heller? Nej. Antar jag. Jaha, du använder ditt allt material för att ta det upp dig. Ja, nu är det slut. Ja, jag ser några som är 340. Några är Moisty Mire. Kuna 40 personer så är också nu. Här är ju mycket action här nere i Moisty. Men låter sig något annat. Men har du död på dem? Jag träffar dem rätt mycket. De fegar där inne, du. Det är så. Vet, nu kommer ju cirklarna här, så nu måste de ju verkligen trycka på. Se två som kommer. Ifrån 330. De springer i dalen här nedanför. Jag har HS att tända ner. Ja, de står och tittar på mig där borta. En är headshotad, en är knockad här. Jag kommer pusha där. Om jag inte hade tagit så fruktansvärt mycket skada. Jag kommer med dig. Vet du, det är utanför också. Ja, jag ser det nu. Döda. Ja, snyggt. Det är bara två kvar då. Så du lekte, ja, med där borta. Ja. Yeah. Jag måste ta ett medkit. Jag har minis med. De kanske också skulle ta något. Tycker du? Vart är du? Ja, där borta. Du ska bort och leka med dem igen, har du tänkt. Ja. Ja, det är droppet ute efter egentligen. Jag droppar mig in i såna här uppe nu. Mm. Jag ska... De är nog bakom fängelset på andra hållet. Oh, en minigun. Yes. Du hoppar. Jag står här och studsar lite. Okej, okay. Jag skjuter någonstans. På varann? Nej, de är i fängelset. Nere i dörren. Ja, han är träffad en gång med autosniper. Ja, du jumpar här dit. Japp. Yep. Ska jag också göra det, menar du? Jag tror de är... En är uppe i tornet. Japp. Yep. Han är träffad i tornet. Han är ingen sköld kvar i tornet. En är bakom mig, man. Han i tornet är knockad. Va? Han bakom dig träffar också. Han är headshotad. Han är ingen sköld kvar. Jag har bara 19 av skott! Ja, jag har 8. Kommer till the rescue! Yes! Woohoo! Nej, det är bra spelat. Jag hade 2 kills. Jag hade 5. Jag spräng alltihop. Woo! 2 kills.